Ja, då var det dags igen, måndag förmiddag. Och klockan är sådär. Ja, då inväntar jag här och ja, man lägger på våra benen och sen lite pumpstöppel efter det. Så att sen ska jag ut och åka då, tänkte jag. Ut och åka så blir skönt. Det var jätteskönt väder idag faktiskt, underbart. Och det skulle tydligen komma in lite regn, så jag hoppas det dröjer lite grann. Jag har varit inne hela helgen, så att jag fick i ordning med den där ledslingen på synten då, så det var ju bra. Så att det gick ju finemang. Så att, japp, ja men då så syns vi sen när jag är ute och åker. Så, ha det bra. Helgdagen och kyrka är lite på besök, så jag ska se om jag kan få prova den där pipo i den där farmen sen. Ja, jag ska ta och fika lite här så att jag lite kaffe runt. Så att det är så trevligt här i kyrkan, så jag tar så här flygelpianet där fram också då. Så att passa på här lite grann och ta en liten fikapaus. Jo, jag pratade med vaktmästaren och han ska komma och fixa nyckel och låsa på eller något med här. Och man måste öppna den här luckan, tror jag. Så att jag ska ta lite grann på den här flygeln. Sten i Oxons. Ta lite grann på. Lektioner på förutom med olika kontorer, så det var en intressant tid. Så att kan komma Mikael nu och ska låsa upp orilen här. Jag får lov att ta med skorna för att ja, då sitter jag framför orilen här nu då. Det blir bättre av fötterna och sådär då utan skor, så att då så fick jag lov att sätta på mig lite läsklåsögon så jag ser texten här nu då. Nu ska vi se, det blir spännande ögonblick det här nu då. Jag får Mikaels hjälp att hålla telefonen, jättemycket tack. Jag tar så här så sen. Ska jag tacka för mig för idag. Det var jättetrevligt och fick spela några salmer här och sommarsalmer och så vidare. Så att jag passar på att slå mig ner lite grann på bänken lite grann. Jag tog en liten extra runda på väg hem och så. Så att nu är klockan, ska vi se, 14.08 klockan just nu då. Det blir en liten extra tur idag. Jag har varit sittandes på den bänken ganska länge nu då. Bra tag faktiskt, det är säkert två och en halv timme säkert varit. Jag har tiden går så fort så, och det har kommit massa folk där hela tiden nu då, granna och andra folk som man träffar och sådär och sitter och pratar med. Så det har varit väldigt roligt faktiskt då, så att och det var väldigt kul idag då efter vårdcentralen då, att jag har varit i kyrkan där då och ja, spela på Oiden där också, den där som man kallar för nya Oiden då, som inte jag spelar på förut och så att den har ju varit en år då, så att men det är jättekul då, och så att men jag ska ta klockan 17.21 nu då, så att jag ska ta passa på och åka en liten tur tänkte jag då, så att jag ska ta komma ihåg och kolla mätaren där då. Sen jag tankade sist, då ska det vara kul att se då hur mycket jag har kört egentligen då. Tanken börjar ju snart att ta slut då, så att det ja. Men jag ska ta åka en liten tur, jag tänkte då, innan jag parkerar in för idag då, så att men det, och det blåser skönt ju, för man ser liksom det väldigt skön vind i luften och sådär faktiskt, så att ja, men det var inte riktigt kanonbra dag idag faktiskt. Det är superkul. Så att, men som sagt, jag ska åka vidare för att se var vi hamnar. Så att vi kan avsluta med fina blomsterfarmen här. Och, ja, men ha det bäst. Så länge. Jag stannar till här vid en sån här liten dyo här. Som svar den här förut en gång. För jag tror det var, fast det var då länge bort där. På den delen där liksom. Där vi, där det bredvid fotbollsplanen. Eller efter fotbollsplanen där borta då. Så att det är industrivägen här. Jag hittade det här lövet. Så att jag hittade några speciella löv idag. Det blir då tredje lövet då. Så att jag ska fotografera den där, tänkte jag då. Så att det blir en kul grej att ta med sen då, tänkte jag. Får ta en liten glimt här vid igen så här. Fint att man kan blicka över bergen där. Det ser man bäverboet där. Har vi sett förut, har vi filmat det också där. Sen har vi slogborden där borta.